Inom kemin och fysiken har vi ett system för att kategorisera grundämnen. Så om vi tar exemplet helium. Helium har ett atomnummer på 2. Vilket är antalet protoner som helium har i sin kärna. Sen har den ett masstal på 4. Masstal är helt enkelt antalet protoner plus neutroner. Så för att få reda på hur många neutroner vi har så tar du 2 minus 4. Antalet protoner minus allting. Och då får du självfallet 2. Detta är en stabil partikel, en stabil atom som gärna inte sönderfaller. Men vi tar dess isotop. Vi tar helium 2. Den ser ut så här. Den har samma atomnummer. För det här är ingenting du kan förhandla om. Helium har alltid 2 protoner, punkt slut. Annars är det inte helium. Men den har ett masstal på 2. Vilket betyder att den inte har några neutroner. En isotop är ett ämne som har samma antal protoner som sitt grundämne. Fast ett annat antal neutroner. Som i det här fallet inga alls. Det här ämnet, helium, det är stabilt. Medan det här inte är stabilt. Det här ämnet är inte stabilt för att det har lite för lite neutroner för att hålla en stabil fas. Så det kommer sönderfalla. Ett ämne sönderfaller helt enkelt om det är en isotop. Så sönderfallning och strålning, det är isotoper som försöker jämna ut sig själva för att nå mer stabil fas. Når de inte sin stabila fas som det här ämnet kan göra, så kommer det fortsätta sönderfalla och sönderfalla tills den bara har strålat bort. Det finns 3 olika typer av strålning. Det finns alfastrålning som ser ut så här. Sen finns det betastrålning. Och sen så finns det gammastrålning. Detta är de 3 första symbolerna av det grekiska alfabetet. Och det namngav man just för att man visste att man hade 3 olika strålningar, men man hade ingen aning om vad de var egentligen. Men frågan är, hur visste man då att det fanns 3 olika typer av strålning? Det är ganska enkelt. Tänk dig att man har ett elektromagnetiskt fält här. Vi har en positiv sida och en negativ sida. Du kan skapa detta genom ett batteri helt enkelt. Så man gjorde, man tog de här 3 olika typerna av strålning, sköt igenom det här fältet. Hur det visade sig var att man först tog gammastrålningen och såg att det inte påverkades någonting alls. Sen tog man alfastrålningen som böjdes extremt lite åt den negativa polen. Så här har vi gamma, alfa, så menar jag, inte gamma. Och sen betastrålningen, den böjdes extremt mycket åt den positiva polen. Men vad säger det här då? Okej, om vi går efter regeln, lika laddningar repellerar och olika attraherar. Så ser vi, ja, för det första, gammastrålningen, den är neutral. Den varken repellerar eller attraherar mot någon av polerna. Men sen ser vi här, alfastrålningen, den går lite mot den negativa sidan, vilket betyder att den måste vara positiv laddad. Vilket den är. Sen betastrålningen, den går extremt mycket åt den positiva sidan, vilket betyder att den måste vara negativt laddad. Vilket den är. Men vad består de här olika strålningarna av? Jo, alfastrålningen. Alfastrålningen, den består av en heliumkärna. Minus elektronerna. Alltså det är 2 stycken protoner plus 2 stycken neutroner. Betastrålningen, det är vår gamla vän elektronen. Inget mer alls. Det kan antingen vara en elektron eller en positron. Alltså negativt eller positivt laddad elektron. Sen kommer vi till gammastrålningen. Gammastrålningen är den strålning som har högst frekvens på det elektromagnetiska spektrumet. Och den lägsta våglängden, vilket gör att det är det mest farligaste. Ett radioaktivt ämne är en isotop som vill sönderfalla till ett mer stabilt ämne. När det gör det så kommer det ge från sig energi i form av strålning. Det kan vara alfa, beta eller gamma, eller ibland en kombination av allihopa. Problemet är att man kan aldrig säga när det här ämnet kommer att sönderfalla. Och det finns inget sätt för att skynda på det. Men det också finns det något som man kallar halveringstid. Det är en statistisk sak, helt enkelt. Så om vi tar det här exemplet. Vi har en bit av något radioaktivt ämne, någon isotop. Så kommer vi säga statistiskt att hälften av alla de här isotoperna kommer att ha sönderfallit när hälften av tiden har passerat. Och den grafen ritar man ut så här. Och då ser man här, på den här punkten, då har hälften av alla isotoper sönderfallit på tiden som är t, en halv. Nu ska vi gå in på lite mer detalj om alfastrålning. Den är positivt laddad. Den består av 2 stycken protoner och 2 neutroner.
Den är såklart positivt laddad för att protonen är positivt laddad och neutronen är neutralt. Så du har två positivt laddade partiklar plus två neutrala, vilket gör att du får en laddning på plus två. Protoner har ju en positiv laddning på grund av deras kvarkar. De består av två stycken uppkvarkar och en nedkvark, vilket resulterar i en laddning på plus ett. De har en väldigt begränsad penetration och kan ofta stoppas med en bit kartong eller papper. De kommer inte in så djupt i huden, vilket gör att de är ganska ofarliga för inre celler. Men de är extremt joniserade. De är stora, tunga och långsamma bitar av strålning. Eftersom det är en sån tung partikel, det är två stycken protoner och två neutroner, så kommer den extremt mycket energi. Och med tanke på att den inte är så penetrerbar, så kommer den stanna väldigt fort mot materialet det träffar. När det träffar det här materialet, all den rörelseenergin som det här materialet har, som strålningen har, den kommer fördelas ut på materialet och slå ut elektroner, vilket kommer bilda joner. Detta kan ske i din kropp helt enkelt och orsaka cancer då dina cellers elektroner slås ut. Den andra strålningstypen är betastrålning. Betastrålningen är negativt laddad och består av elektroner, därav laddningen. De har en penetration som är ganska någorlunda. De går lite djupare in men kan stoppas ganska enkelt av en bit aluminium eller stål. De är någorlunda joniserade och eftersom de går lite djupare in så fördelas all den här energiförlusten mycket jämnare. Vilket gör att det inte bildas lika mycket joner. Betapartiklar väger ungefär en 1/8000 av en alfapartikel. Kom ihåg att en elektron väger ungefär en 2000 av en proton. Och eftersom du har två stycken protoner så är det 4000. Och sen en neutron och proton väger ungefär lika mycket. Så du får 8000 gånger mer vikt. Gammastrålning har ingen laddning. De är en del av det elektromagnetiska spektrumet och naturligtvis så är de en elektromagnetisk strålning. De har inga protoner eller neutroner. De har ingen massa, utan deras energi bärs av fotoner, som är masslösa. De har en extrem penetration och du behöver flera centimeter av bly för att kunna stoppa dem. Och de är svagt joniserade. Eftersom de går så djupt i ämnen så fördelas all den här rörelseenergin och all energi som partiklarna har mellan flera miljoner miljarder atomer och elektroner. Vilket gör att det är väldigt få individuella atomer som blir joniserade. Någonting som man självklart inte behöver kunna är hur man sätter upp sönderfallningsformler. Men något som är bra är att kunna balansera dem. Så om vi tar uranium till exempel. Uranium har ett atomnummer på 92. Masstalet är 238. Uranium är ganska instabilt och kommer ganska snabbt sönderfalla till torium. Torium, det har ett atomnummer på 90 och ett masstal på 234. När det sönderfaller till torium så kommer det bildas en helium. Helium som vi sa tidigare har ett atomnummer på 2 och ett masstal på 4. Den här heliumen är samma sak som en alfapartikel. Plus en gammapartikel som har ett atomnummer på 0 och ett masstal på 0. Om vi säger att ett av talen saknas, till exempel vi tar 2 här och 4 här. Hur ska vi kunna lista ut de här 4 och den här 4 och 2? Det är ganska enkelt. För allt du behöver komma ihåg är de här två numren, eller de här tre numren, måste bli det här numret. Och de här tre måste bli det här numret. Så 90 plus 0 ska bli 92, vilket är naturligt då 2. Sen 234 plus någonting plus 0 är 238, vilket naturligt blir 4. Ja. Om vi ska ta ett annat exempel så tar vi kol-14. Kol-14, det kommer ha atomnumret 6, för kol har alltid 6 stycken protoner, oavsett vilken isotop vi pratar om. Men neutronerna kommer annorlunda. Så den kommer ha ett masstal på 14, vilket betyder att den har 2 stycken mer neutroner än vanligt kol. Den här kommer då sönderfalla på grund av att den är så instabil till kväve, vilket är ett N med atomnummer 7 och masstalet 14. Så alltså 7 stycken protoner och 7 stycken neutroner. Den kommer också sönderfalla till en betapartikel eller betastrålning, vilket är samma sak som en elektron. Det är så självklart så har den inga neutroner eller protoner.
men den har en laddning på minus 1. Det är inte samma sak som att den har negativ en proton. Man bara skriver att den har laddning minus 1 där nere. Och på samma sätt, om vi har något som saknas, till exempel 14 här, så tar vi 14 plus 0. Eller 0 plus x helt enkelt ska bli 14. Och då säger vi, då måste x vara 14. Och samma sak, saknas det här numret nu för exempel? Okej, då har vi 7 minus 1, vilket kommer bli 6, vilket resulterar i det här numret. Så det viktiga att komma ihåg är att den här sidan, den måste resultera i den här sidan. Om vi tittar på de mest kända partiklarna som finns just nu, så har vi protonen och så har vi neutronen. Detta är inte de minsta beståndsdelarna som vi har. De här består av något som vi kallar kvarkar. Vilket är den minsta beståndsdelen som vi vet om just nu. Så en proton, den består av två stycken uppkvarkar och en nedkvark. De här hålls ihop av en kraft, vilket är gluoner. Sen har vi neutronen som består av två stycken nedkvarkar och en uppkvark som också hålls ihop av gluoner. Så nu när vi vet det här då, så nu när vi vet vad neutroner och protoner är uppbyggda av, så kan vi sätta upp vad som kallas ett Feynman-diagram, döpt efter den kända fysikern Richard Feynman. Så detta är något man kallar för kvarkförändring eller betasönderfall. Så om vi tar en neutron här nere. En neutron som vi sa är uppbyggd av två stycken nedkvarkar och en uppkvark. De här två kvarkarna, de kommer gå, röra sig framåt. Men inget kommer hända med dem, de kommer gå ut igen sen. Men den här tredje kvarken är lite speciell. Den kommer ge ifrån sig en negativt laddad W-boson. Och som ni säkert känner till så har W-bosonen förmågan att omvandla kvarkar. Så en W-boson som frigörs från en nedkvark kommer bilda en uppkvark. Så vi får två stycken uppkvarkar och en nedkvark. Sen den här W-bosonen, den är extremt instabil, för det kommer vi prata lite mer om senare. Så den kommer sönderfalla väldigt snabbt till en antielektronneutrino samt en elektron, eller en betapartikel. Vi har ett litet problem här. För när man tittar på neutroner så väger de lite mindre än 1 gigaelektrovolt. Gigaelektrovolt är den enheten som man mäter energi på sådana här små enheter. Och det mäter man med den här formen, E lika med mc i kvadrat. Så man tar massan av partikeln i kilogram gånger ljusets hastighet i kvadrat, och då får vi dens energi. Och då får vi att neutroner har en massa på mindre än 1 gigaelektrovolt ungefär. W-bosonen, den har en massa på 80 gigaelektrovolt. Så nu kommer en fråga. Var får den här partikeln, den här kvarken, så mycket massa ifrån? Så den kan ge ifrån sig en partikel som är 80 gånger tyngre än sig själv. Det förbryllade fysiker ofta väldigt länge, tills Heisenberg kom in i leken och beskrev två stycken formler. Den första var med hastighet och position, som var delta position gånger delta hastighet måste vara större eller lika med Plancks konstant med streck genom 2. Men den kan vi inte använda så mycket av just nu. Utan den vi kommer använda oss av är delta tid och delta energi. Så vi behöver en ny sida. Heisenbergs andra osäkerhetsprincip, den gäller mellan tid och energi. Och ser ut så här. Delta energi multiplicerat med delta tid. Så länge den är större eller lika med Plancks konstant med strecken av 2, så kommer den här ekvationen hålla ihop. Men så fungerar det inte riktigt. Vad det här beskriver är, du kan ha osäkerhet i energi så länge som du betalar tillbaka den här energin snabbt. Så ju mer energi du får, desto mindre tid får du. Vilket beskriver detta? Om vi ritar upp det här diagrammet här igen. Vi har två nedkvarkar och en uppkvark. De här två går ut oförändrade igen. Men den här kommer ifrån sig en W-boson som är negativt laddad, som sönderfaller till en betapartikel eller en elektron och en antielektroneutrino. Så kommer den byta position till en uppkvark. Och som vi nämnde tidigare så har hela neutronen en laddning på
mindre än 1 gigaelektrovolt. Medan den här har en laddning på 80 gigaelektrovolt. Så om det här stämmer så borde den här partikeln sönderfalla extremt snabbt. Vilket den gör. Den lever i 10 upphöjt i minus 27 del av en sekund. Så i princip så fort den har lånat all sin energi så dör den. Och sen det faller till beta-strålning och antielektroneutrinos. Och det här sker hela tiden i vår sol mellan protoner och neutroner som byter plats på varandra för att kunna skapa tyngre grundämnen. För från början så hade vi ju bara väte. Och väte består ju bara av en proton. Och hur ska du då få neutroner för att skapa helium för att kunna fortsätta den här fusionsreaktionen som sker i solen? Jo, genom den här processen. Du kan skapa neutroner med protoner och protoner med neutroner med hjälp av kvarkförändringar.